Hej och välkommen! Här så är vi igång med Digitala December. Andreas Skog heter jag. Jag jobbar åt Region Västerbotten och jag är projektledare för Mötesplats Digitala Västerbotten. Och jag kommer även att jobba som moderator då på konferensen nästa vecka. Vi har ju kommit på någonting nytt här med Hej och Digitala välkomna. December. Här så är vi igång. Och jag körde tydligen två flikar där, så jag hörde mig själv lite grann. Nej, men i Digitala December så är det ju så att våra partners bjuder på kunskap från sitt arbete. Och först ut idag så har vi då med oss Karin Wiklund ifrån Skellefteå kommun. Och Karin, hon håller på att testa här lite grann i bakgrunden så att allting ska fungera. Hej Karin och välkommen! Hej. Och senare under den här veckan då så har vi med oss, imorgon så kommer Kim ifrån Umeå kommun och prata om fake mail. Sen så kommer Bitorek att prata om hur vi kan jobba med automatisering i offentlig sektor. Det ser jag mycket fram emot, det blir intressant. Telia ska prata om säkra lösningar för molntjänster. Och Umeå kommun nästa måndag kommer att prata om den digitala fritidsgården, ett innovationsprojekt som man har gjort tillsammans med Uminova Innovation. Hur går det för dig, Karin? Vill du testa dela? Ja, men jag hade ju lite problem med min PowerPoint nu på morgonen, men jag tänker att jag kör den i ett läge och bara zoomat upp den, så det kommer att fungera klockrent. Vi testar. Ska se, jag gjorde så här. Då tänker jag att det syns bra. Det går bra. Och ni som nu är med här, ni får väldigt gärna ställa frågor in i chatten. Det ser ut som att vi har 11 stycken som är med och tittar. Så har ni några frågor, ställ dem i chatten. Och i huvudsak så kanske vi kommer att ta dem efter Karin har pratat. Men annars om det är något speciellt som dyker upp och jag bedömer att vi ska ta det under tiden så då gör vi så. Vi kommer också spela in allting i Digitala December så att man kan ta del av det i efterhand. Men nu ska inte jag prata mer. Varmt välkommen Karin. Ja, men tack så mycket. Karin Wiken heter jag och jobbar i Skellefteå kommun. Jag jobbar på en enhet som heter Digitala kontoret som har funnits i ungefär 5 år. Där vi har jobbat med utvecklingen av e-tjänster. Och det är det jag ska berätta för er idag om den resan under de här 5 åren. Och egentligen vilka olika vägval vi har tagit längs vägen. Och om det kan vara en inspiration då till andra. Man kan säga så här att Digitala kontoret, när vi startade så var syftet att vi egentligen skulle börja jobba med e-tjänster och vi ställde frågan då till hela länet i Västerbotten. Är det någon fler som är intresserad av det här? Kan vi samfinansiera eller samupphandla på något sätt? Och då var det helt enkelt 14 kommuner i Västerbotten som sa att jo, men vi vill göra det här gemensamt. Och så fick då Skellefteå ta lead och så startade vi en liten enhet där vi var 3 personer som då döptes till Digitala kontoret. Och det vi gör egentligen är att vi jobbar tillsammans med verksamheten och tittar utifrån deras behov. Vad är det de behöver göra nu? Och det är väldigt olika i kommunala verksamheter vad det kan finnas för behov. Det ena kan ju vara att man helt enkelt behöver digitalisera sina processer. Men en del har kommit mycket längre och skulle kanske vilja automatisera sina processer. Så jag kommer att beröra det här olika delar av de här processerna idag. Vi ser ju också att vi behöver kunna dela med oss till vår samverkan. Alla kommuner som vi samverkar med är ju mindre än Skellefteå kommun. Och vi ser ju vikten av att kunna dela med oss för att de också ska kunna erbjuda samma samhällsservice som vi kan göra i större kommuner. Och där har vi genom åren hittat ett väldigt fint arbetssätt där vi i Skellefteå bygger e-tjänster, delar med oss av dem så att de andra, våra kontaktpersoner kan visa upp de här tjänsterna i sina kommuners verksamheter och sen anpassa dem egentligen. Och då är vår målbild att vi ska behöva anpassa så lite som möjligt för att man ska kunna nyttja de här tjänsterna. Och sen så har vi också
en filosofi där vi hela tiden jobbar med tjänstedesign. Att vi utgår inte från att verksamheten kan sin kund fullt ut. I många fall så har man ganska bra koll. Men vår filosofi är att vi vill gå ut och fråga invånarna vad de tycker. Och det är det som blir det här rutnätet. Att vi jobbar med, ute med verksamheterna, vi delar till samverkan och vi baserar det på invånarnas faktiska behov. Och det tycker jag är en väldigt spännande sätt att arbeta. Så jag ska berätta mer om några konkreta exempel. Vi märkte ju ganska tidigt att vi var ju en del av Digitala Västerbotten det första året. Alltså det regionala projektet som även den här hela plattformen som vi föreläser i idag bygger på. Men efter det första året så sökte vi egna stödpengar från Tillväxtverket och Region Västerbotten för att kunna jobba vidare då med att samverka kring e-tjänster. Och projektet hette e-tjänstesamverkan. Och syftet med projektet handlade egentligen om att vi ska utveckla e-tjänster för alla och ta fram även en utvecklingsprocess som säkerställer att vi bygger relevanta e-tjänster med invånarna i fokus. Och det har ju gjort det möjligt för oss att när vi träffar vår verksamhet så har vi också kommit med finansiering och kunna säga att ja, men vi vill jobba med invånarna i fokus. Det kommer inte att kosta er något extra. Det kanske kommer att kosta lite kalendertid att vi går ut och frågar. Men vi kommer att kunna ha en bättre resultat tack vare det. Och det har ju gjort att vi har kunnat verkligen växla ut det perspektivet att jobba med tjänstedesign. Vi har delat in, kan man säga nu efter projektet, det avslutas ju nu vid jul. Och då har vi delat in de tjänster vi har byggt egentligen i tre olika områden. Skoltjänster, söka stödtjänster och tillståndstjänster. Det är de tre stora områdena vi har jobbat inom. Och skoltjänster, det är egentligen, ja, det är tjänster mycket till invånarna eller till vårdnadshavarna som har barn i skolan. Och där har vi haft vissa typer av utmaningar som jag ska berätta om. Och så söka stödtjänster. Det är mycket socialkontoret och att ja, men man behöver kanske ansöka om olika saker till kommunen för att man behöver stöd. Medan då tillståndstjänster handlar mer om att få rätt att göra saker. Till exempel söka ett bygglov eller andra tillstånd som har gett då andra utmaningar. Så jag kommer gå igenom de här tre lite och prata kring dem. Och så kan börja man då med skoltjänsterna. Då skulle jag vilja lyfta fram vaccinationsmedgivande som ett exempel. Där vi på olika sätt har ju vaccinering varit en väldigt viktig fråga. Det här handlar inte om covid-vaccin utan det handlar om den. Och alltså den som redan ligger i vaccinationsprogrammet för skolan. Att om det är årskurs 2 och andra årskurser så ska ju då föräldrarna lämna ett godkännande egentligen innan skolsyster får göra de här vaccineringarna. Och man kan ju se framför sig då eleverna där de får ett papper hem, de knälar ner det i ryggsäcken, det kanske ligger en blöt handduk från gympan där och så knälar man ner det här då och så kanske man aldrig kommer ihåg ens att ta upp pappret och vissa kanske inte heller har föräldrar där som alltid är hemma utan det kan vara svårt att liksom få den här underskriften och det är också extra svårt då för de vårdnadshavare som är skilda eller bor på olika orter eller platser. De behöver ju också båda skriva under. Och då kan man ju tänka sig en redan skrynklig papperslapp som ska vandra under en vecka och sen vidare till nästa. Att det inte alls säkert att man får några underskrifter från de barnen. Och det var ju sånt som när vi då träffade invånarna och kartlade ja, men vad är det de behöver egentligen? Och det är just det här att med vissa situationer som vårdnadshavarna har gör att det blir mindre sannolikt att ett papper är en bra lösning. Och för några målgrupper så kanske det är den enda lösningen för att man inte har
BankID eller så, för att man kanske är ny i Sverige. Och då har vi de utmaningarna och vi behöver hantera de här utmaningarna samtidigt. Vi kan inte bara säga men nu digitaliserar vi. Vi måste också hitta den här alternativa vägen för de som inte kan och vill. Och sen är ju förstås en säker kommunikation är ju alltid viktig i såna här tjänster där vi jobbar med persondata på olika sätt. Och plattformen som vi har, OpenAI-plattform, den är ju så att datat stannar inom plattformen och vi klarar de sekretesskrav som finns. Vilket gör att vi kan ha såna här tjänster och orosanmälan och andra typer av tjänster med väldigt hög sekretess. Den största utmaningen här det var ju att vi var tvungna att vända från det interna perspektivet. Att man, beställningen kom ju från skolan och på deras behov av en digital tjänst. Medan vi då behövde vända och vrida på det så att vi fokuserar på behovet hos ungdomarna eller föräldrarna. Vi har ju också en brytpunkt i alla skoltjänster där en del elever blir, när de blir 18. Då ska ju föräldrarna inte längre ta hand om såna här saker. Och då är det ju också viktigt att det blir en naturlig överflyttning till eget ansvar för en elev. Till exempel att nu är det inte längre dina föräldrar som ska skriva under utan nu är det du som ska skriva under. Och det kanske man inte har gjort tidigare för att man inte har hamnat i sådana lägen att man ska hantera e-tjänster. Så det här var ju väldigt spännande perspektiv att få till det. Att det är en tjänst som i första hand ska vara smidig och enkel för vårdnadshavarna. Men det ska också vara en väldigt effektiv process för skolan. För det är egentligen hela syftet med digitaliseringen. Att vi ska kunna spara in tid på att få in det här på ett sätt som blir mer effektivt. Och då behöver man kunna ha båda de perspektiven. Och som sagt då det att vi ska också ha ett vettigt alternativ för de som inte kan och vill. Och där har vi jobbat mycket med våran kundtjänst. Där du kan ringa in och i många fall, många av våra tjänster så kan kundtjänsthandläggaren då fylla i den digitala tjänsten åt dig och skicka in. I och med att den här kräver underskrift så kanske det är så att kundtjänst istället postar en blankett till dig. Alternativ förstås att du kommer in på stadshuset och hämtar den här blanketten. Vi har valt att plocka bort dem från vår webbplats just till förmån för att få ett helt digitalt flöde i så stor grad som det går till personalen. För det är ju någonting som är en av de största utmaningarna när man jobbar med e-tjänster. Är just det att vi säger att men det här ska vi in med en e-tjänst, här ska vi digitalisera. Men vi plockar aldrig bort det ordinarie, det gamla arbetssättet utan vi fortsätter med två spår. Där vi kanske hamnar i 50-50, att hälften fortsätter med papper och hälften går över till det digitala. Och då får man ju en arbetsbelastning som blir högre för personalen. Och det är ju inte syftet, utan syftet är att vi ska gå över till det digitala för majoriteten av användarna. Och sen hålla öppet då förstås med alternativ. I och med att vi vet att den här rapporten Svenskarna och internet som kommer varje år, där vet vi ju att det är 6% av befolkningen som redan på förhand inte kan och vill. Och utöver det så har man ju ytterligare ett antal procent som inte det här blir ett alternativ för. Så det kan vi ju inte ignorera. Om vi då går över på att söka stödtjänster så skulle jag vilja lyfta fram orosanmälan. Och den är ju speciell eftersom det är så många aktörer involverade. Du har både perspektivet att den här ska användas av privatpersoner. Men du har ju också väldigt många yrkesgrupper som använder den här. Migrationsverket, psykiatrin, andra delar av regionen. Alla har ju anmälningsplikt eller läkare då om de misstänker att något barn far illa. Och även polisen. Så i den här tjänsten så handlar det ju väldigt mycket om att ge ägarskap. Alltså ska vi få folk att använda den här? Privatpersoner, de behöver inte fokusera så mycket på. De kommer inte göra det här så många gånger i sitt liv. Att göra en orosanmälan, utan de kommer googla då på det. Och då gäller det att hitta orosanmälan.
Utan då kommer vi istället då fokusera på de här olika yrkesgrupperna, att de ska använda den här tjänsten. Och då handlar det ju om att de ska känna ägarskap, och där gjorde vi så när vi träffade till exempel psykiatrin, att ja, men kan de få in någon information i vårat formulär som gör att det blir lättare hantering för dem, för de har ju också en dokumentationskrav på sig att skriva in vad de har rapporterat. Och då kan vi justera och få in de här fälten som också de vill ha in, för att det ska bli en bättre process. De kanske har ett, på polisen vet jag att de har ärendenummer till exempel. Då har de kunnat få fylla i ärendenummer även om vi i kommunen inte nyttjar det ärendenummer till någonting. Men om det skulle behöva hittas igen i efterhand och så. Det var ju väldigt tydligt när vi gjorde orosanmälan att det gamla arbetssättet inte fungerade så bra under pandemin. I och med att man har krav på sig att inom en viss tid starta igång en handläggning av ärendet och att saker ska ske väldigt fort. Så om du då jobbar hemifrån och sådana här dokument kommer in via fax eller via kundtjänst, och så sitter du inte där den dagen utan du måste i princip in för att hämta de här, så blir det ju väldigt ineffektivt arbetssätt. Och då var det ju mycket det också som blev tydligt för alla, att ja, men vi vill ha det här digitalt. Så pandemin har ju hjälpt oss på det sättet att få in det här what's in it for me. Det blir väldigt tydligt för personalen att ja, men vi vill inte ha det här på papper länge. Och det är ju samma sak här, att säkerheten är ju väldigt viktig. Det är ju alltid intressant när man börjar jobba med digitala processer att säkerheten belyses ju väldigt tydligt. Men det är ju inte så många som har belyst den gamla processen där saker kommer på fax. Och faxen står ju någonstans i ett rum som också kan hanteras av flera personer och så. Och hur det här pappret hanteras är ju också en viktig säkerhetsfråga. Och då såg vi att ja, men i en digital kontext så blir det faktiskt säkrare. Här var det ju också ett perspektiv att anhöriga blir viktigt. Eller det kanske alla tjänster som vi har byggt för socialkontoret har ju haft kanske haft flera användare där anhöriga också är involverade på olika sätt. Då behöver vi ju också ha in deras perspektiv. Om det nu kanske är en orosanmälan, kanske inte är anhörig så viktig, men till exempel om man vill söka färdtjänst eller något annat, så kan det mycket väl vara någon annan än den som det berör som ansöker. Om man då tänker in orosanmälan, så har vi i Skellefteå jobbat mycket med att, alltså en orosanmälan gör ju någon annan för att ens barn riskerar att fara illa. Man kan ju också söka hjälp hos kommunen som individ innan någon annan har gjort en orosanmälan. Och det har man jobbat med, att försöka vända på det här perspektivet, att få fler att enkelt söka hjälp, så att man kanske inte går så långt att en orosanmälan är nödvändig. Att kommunen ska kännas så tillgänglig för personer som är utsatta. Att, ja, men jag är orolig för min ekonomi. Jag kanske inte kommer att klara att ha mat på bordet nästa månad. Kan jag vara ärlig med det och våga liksom skicka in en fråga? Då har ju vi nått så att vi kanske slipper en orosanmälan månaden efter. Och det har man jobbat väldigt mycket med internt. Och då har ju vi också sådana tjänster, förutom då tjänsten att orosanmäla, att man också kan söka stöd. Så att det ska finnas två sidor där. Och det är precis samma här, att det måste finnas alternativ. Och det måste finnas alternativa, ja, stödprocesser till alla de här tjänsterna egentligen. Det här blir en liten bild som egentligen inte är så intressant exakt var det står, utan det jag har ringat in här, det är betyg på olika tjänster. Högst upp har vi försörjningsstöd till exempel. Nej, färdtjänst är högst upp. Och sen kommer orosanmälan lite längre ner. Men när vi jobbar med tjänster så tittar vi på snittbetyget. Där man har skickat in och använt tjänsten, så kan man betygsätta den mellan 1 till 5. Och vi har som mål att alla våra tjänster ska ligga mellan 4 och 5 i betyg. Och ligger de under 4, här ser vi den här listan till exempel, att riksfärdtjänst
låg på 3,6. Den är inte aktiv längre just, utan vi har ju byggt om den till den här ansökan om färdtjänst som ni ser ligger på 4,3 nu. Så då har vi tagit ut tjänsten som har fått för lågt betyg och sen egentligen funderat på vad kan det bero på. Och så har vi gjort nya då insikter mot invånarna och sen skruvat i tjänsten. Och just i det här fallet så skruvade vi så att vi gjorde egentligen tjänsten enklare. Vi tog bort vissa fält och var det så att personerna behövde stöd från en handläggare så kunde man också ringa in för att komplettera det sista om man inte visste. För den blev lite för komplicerad för målgruppen och då fick den också lägre betyg. Så det är ett väldigt viktigt verktyg för oss att följa. Om man då sedan tittar på tillståndstjänster så är det ju, vi kan ju inte påverka lagstiftningen. Och man ska ju ofta skicka in en massa information. Om man tänker till exempel bygglov, det gör du kanske en gång i livet och det är väldigt mycket. Ska du dessutom kanske bygga nytt eller så, det är allt från nybyggnadskarta till andra ord som man aldrig någonsin har hört. Men vi kan inte ändra de orden och vi kan inte heller ändra lagstiftningen på hur det här ska gå till. Att det är ganska byråkratiskt. Och där har vi fått istället fokusera då på att människor ska förbereda sig på olika sätt. Att helhetsupplevelsen, att den digitala tjänsten, det är egentligen bara det sista du gör innan du är färdig. Och att helheten, vad som finns på webben, vad vår kundtjänst säger, allt det där hör ihop och att vi stegvis måste kunna bli ännu bättre på att guida invånarna rätt innan de ska använda en sån här tjänst. Så att de på vägen redan har lärt sig vad de här olika stegen innebär och inte behöver fastna just i tjänsten. För vi ser ju att de här tjänsterna, tillståndstjänsterna, det är de som oftare ligger under 4 än andra tjänster där vi får kämpa för att få upp betyget på olika sätt. Och nu också när Skellefteå kommun som plats växer väldigt mycket så är det ju också stort tryck på just bygglovstjänsterna. Så där har vi ett arbete som kommer att ha stort fokus framöver. Att vi behöver ha hög kvalitet här. Och det är inte alls självklart i och med att vi måste förhålla oss till en massa svåra ord och komplicerande steg. Så det här tycker jag är ett väldigt spännande område. Att jobba vidare med hur kan man få den här typen av tjänster att bli begripliga och enkla. Och det kan ju vara allt ifrån att man har skickat in och sen finns det en politisk process i bakgrunden. Att ja, men nu tar det 3 veckor innan nämnden kommer att få det här ärendet. Att bara förtydliga det att nu är du i den här fasen och det är bara att vänta. Men nu är du i den här fasen där du ska komplettera någonting eller vad betyder det? Så där är vi inte alls i mål. Vi har ju hittat den här utmaningen och behöver ju jobba med den och jobba ständigt med. Och det blir ju inte bara vi då, utan då blir det vår informationsenhet och det blir vår kundtjänst och det blir chefer på vår samhällsbyggnadsförvaltning och det blir bygglovshandläggare. Så det blir en väldigt stor och spännande utveckling. Och det här det gör vi egentligen då med tjänstedesign i botten. Jag kan varmt rekommendera innovationsguiden via SKR att det är ett bra steg in för att prata tjänstedesign. Men det handlar ju egentligen om att jobba ganska agilt med att undersöka, testa, utmana och att inte bara ja, men nu har vi en kravspec här, nu bygger vi och så är vi klara. Utan att vi hela tiden har med invånarperspektivet men också verksamheternas perspektiv och försöker baka ihop det här till en helhet. Nästa steg är ju för oss för att förutom att få den perfekta upplevelsen för en invånare så ska ju flödet bakom också vara så effektivt som möjligt. Och det vi ser är att det är svårt att få
tydlig nytta med e-tjänster om man tänker att man vill göra nyttovärdering och man vill räkna på hur mycket det här kommer att kosta, så är det ganska svårt att göra det med en e-tjänst. Men när vi lyckas att automatisera handläggningen bakom, så blir det mycket, mycket tydligare. För då kan man säga att det här tiden la en handläggare tidigare, nu lägger handläggaren den här tiden istället. Så jag tänker avsluta med några bilder kring automation för att hur vi tänker i Skellefteå när vi tänker automation. Och grundförutsättningen, det handlar egentligen om att informationen måste vara digital. Så när vi träffar en verksamhet nu som är sådär, vi är lite nyfikna på automation, då blir det nästan alltid att vi börjar med en e-tjänst. För de behöver få in sitt data på något sätt i ett digitalt format för att man sen ska kunna hantera det. Det måste ju inte vara en e-tjänst, det skulle kunna vara en Excel-fil eller vad som helst. Men det måste vara strukturerad information. Det kan inte vara ett formulär med ett fritextfält till exempel där du ska tolka texten. Det kanske är nästa steg att vi med AI skulle kunna göra, men det kan vi inte göra idag. Och steg tre som jag egentligen tycker blir tydligast kring automation, det är: har du arbetsuppgifter som du kan beskriva för någon annan i form av en manual? Kan du skriva ner hur du gör ditt jobb, då kan du med stor sannolikhet automatisera det steget. Och det sista, det är ju att tänka på, vad har vi för volymer? Vad är det för regelbundenhet i det här? Vissa saker kan vara att det är en enda handläggare som kan det här i hela kommunen. Och då kan det ju vara en utmaning att automatisera bort den personen. Men det kan också vara en utmaning att den överhuvudtaget ska hinna med. Så här får man ju ha lite känsla för. Det bästa är om man hittar processer som har hög volym så att man kan frigöra tid för de handläggarna. Men ibland kan det vara så att man måste automatisera för att klara kompetensförsörjningen. Att vi har ingen person som kan göra det här arbetet. Och där hoppas ju jag att vi kommer att kunna hitta vägar för samverkan framöver. Idag samverkar vi ju inte kring automation. Mycket på grund av att det är så knutet till de verksamhetssystem man har. Men jag skulle gärna vilja testa det inom något område där vi har ganska lika system. Eller där vi hittar områden där en kommun kanske kan göra automationen och andra kommuner kan skicka in sina ärenden in i den automationen på något sätt. För att spara den här tiden tillsammans. En automation, den kan ju egentligen göra allt som du gör vid ditt tangentbord. Alltså den kan navigera, den kan ju förstås beräkna. Men också göra registreringar i olika system och kan också kontrollera. Och det är ganska många saker, många processer i en kommun där man kanske ska checka på olika webbsidor. Man kanske kan kolla nationella system och man ska göra olika kontroller innan man kan fatta sitt beslut. Och då kan ju en automation göra de här sakerna. Och då är det ju oftast det vi kallar då en RPA-robot som gör de sakerna. Pratar man om att hämta och överföra data så gör man ju oftast det genom en integration. Så det är ju en skillnad i de här olika verktygen. Så vi har tagit fram en liten bild bara för att tydliggöra det. Att ja, men e-tjänsterna, de behövs ju i starten för att digitalisera. Och sen använder vi gärna integrationer för att överföra data. Det är ju, då programmerar man ju så att det sker likadant varje gång. Och att det är en snabb logik och hållbart över tid. Medan då en RPA kanske är mer att den överför information men kan också utföra uppgifter. Om det här sker så gör det här, kolla där och där och där, beräkna slutet och så skicka ett förslag på ett beslut. Och där har det ju också kommit lagändringar i Sverige att nu får ju en robot fatta ett beslut. Tidigare så fick man ju inte det. Och det är inget som vi använder i Skellefteå än. Vi vill gärna ändå ha någon form av mänsklig koll där på slutet. Att blir det här bra att skicka till invånarna. Vi har några processer som är helt automatiserade utan att någon är inblandad. Men de handlar sällan om beslut. Utan det är mer, jag har begärt information, jag får information. Och sen har vi artificiell intelligens då, som lurar runt hörnet. Och ja, men finns i många digitala verktyg redan idag utan att vi tänker på det. Men vi använder det inte i så stor utsträckning än.
hos oss i Skellefteå kommun just kring e-tjänster och automation. Som sista bild så vill jag lyfta fram de framgångsfaktorer som vi pratar om. Och då är det ofta när vi träffar våra verksamheter att vad behöver de göra och ha på plats för att vi ska få ett riktigt bra resultat i ett arbete som vi startar igång. Och det ena, det handlar ju om att involvera personalen tidigt, att de behöver ha en stort engagemang för att man ska orka igenom den här förändringen som krävs. Det är ju med alla typer av förändringar och digitalisering inte minst, så är det alltid en blandad känsla för de som påverkas. Och ju tidigare man blir involverad, ju mer frågor hinner man ställa och hur enklare blir det längs vägen. Och sen behöver vi fråga användaren. Vi behöver ha fokus på invånarens behov. Jag har inte haft ett enda insiktsarbete eller tjänstedesignarbete där vi har fått exakt samma svar. Vad verksamheten trodde och vad sen utfallet blev och utifrån invånarnas behov. Utan vi har helt enkelt fått fler insikter på vägen och kanske ibland ändrat helt upplägg. Vi hade till exempel en e-tjänst för att anpassa bostadsanpassning. Och den byggde vi för invånarna, men efter insikter så förstod vi att här var ju arbetsterapeuterna väldigt involverade på regionen. Det var oftast de som satt med den här blanketten och sa, visst vet du om att man kan anpassa sin bostad. Och då blev det så att vi byggde tjänsten som att de satt tillsammans och fyllde i det här. Och då blev det också så att arbetsterapeuterna kunde göra det i större utsträckning. För tjänsten var bättre anpassad utifrån att de satt och fyllde i och personen satt och svarade på vilka frågor. På vad som skulle fyllas i. Och sen också som rubriken på föredraget handlar om att våga utmana processen. Våga sluta med det man har gjort tidigare. Våga fråga invånarna. Nöj är inte med att bara tänka att ja, men det här är ett extra pålägg på det vi redan gör. Utan vi måste börja göra annorlunda för att kunna spara den här tiden som vi i alla sammanhang nu märker av att vi klarar inte riktigt kompetensförsörjningen. Och då behöver vi kunna utmana det sätt vi arbetar idag. Och så den sista som är väldigt viktig, och är det så att man inte har det här på plats så är det nästan alltid att man inte klarar av att utmana processen. Om man inte har en chef som tar förändringsledningsansvaret, om det är så att man kanske i starten tänker att jo, vi ska ändra våra processer och vi ska få till ett digitalt arbetssätt. Om det då är så att personen backar efter ett tag för att det blir kritik, och det vet vi alla i en vanlig förändringskurva, alla kommer att gå igenom den här oron och att man är skeptisk och kanske irriterad och arg till och med, och då måste man ha en chef på plats som vågar ta det och våga vara tydlig med varför gör vi det här. För finns det inget tydligt varför, då ska man inte ens gå in i något utvecklingsarbete, utan det måste man ha på plats innan man startar. Det var min sista bild. Tack så mycket, Karin. Jag tycker att det har varit jätteintressant. Och som alltid så är ju du så begriplig. Jag tycker du gör ett jättebra jobb för att presentera det här viktiga arbetet. Jag kan inte säga att vi har fått någon stridström av frågor. Men jag har en fråga. På mötesplatsen så kommer vi att ha med Sundsvall som ju berättar om att de har liksom försökt samverka med en annan kommun. Inte bara genom att ha en likadan kopia kanske av sin e-tjänst, utan man har alltså börjat fundera på om man kanske skulle kunna slå ihop sina processer kring en e-tjänst. Och då börjar vi ju närma oss någonstans den här, vad ska jag säga, samverkan som på riktigt kan, ja, vad annorlunda, så de geografiska gränserna och de digitala gränserna är ju liksom, de har inte så riktigt mycket med varandra att göra. Vad ser du för utveckling framöver?
Även om du nu inte är varken kommunalråd eller kommunchef, men om man får drömma lite grann, vad skulle kunna göra verklig effekt för att vi ska klara välfärden i Västerbotten? Jag ser ju att efterfrågan på samverkan i Västerbotten är väldigt hög. Det är ju väldigt tydligt att man vill samverka, men man vill ofta samverka inom områden som är ganska svåra, till exempel som jag nämnde integrationer då mellan system. Att när vi har en e-tjänst, då finns den ju i vår e-tjänsteplattform, men verksamheten jobbar ju oftast i ett verksamhetssystem. Och kan de få in de här e-tjänsterna direkt i verksamhetssystemet så skulle det ju spara oerhört mycket tid för dem. Men det innebär ju ändå en teknisk utveckling då för varje verksamhetssystem. Så det är ju en sån sak att titta på. Vad har vi för system i botten? Kan vi göra ännu fler gemensamma upphandlingar för att möjliggöra det här framåt? Och sen också utmana och fundera på vilka processer skulle vi kunna köra tillsammans? Det behöver ju inte betyda att det är Skellefteå som styr en process, utan bara där vi råkar ha den kompetensen just nu. Att man kanske kunde styra in då en viss process mot en viss kommun och så kunde de hantera alla ärenden i den här processen. Det är ju rent, vad ska jag säga, det kanske juridiskt inte är enkelt, men arbetsmässigt så ser jag ju inte att det är omöjligt om man Nej. kommer överens om reglerna som ska gälla. Ja, men jag tror att vi får låta vidare diskussion hänga i luften. Klockan är nu 13:10 och vi har jobbat här nu en halvtimme, 40 minuter. Tusen tack, Karin, för att du var med och berättade om det här. Den här inspelningen kommer som sagt att finnas kvar på plattformen, så du kan tipsa kollegor och bekanta om det när de nu har tid. Sen kommer vi även att lyfta ut inspelningen utanför plattformen efter Mötesplats Digitala Västerbotten, så att man kan dela den vidare. Ja, men tusen tack för en bra start på digitala december, och så är ni välkomna tillbaka imorgon om ni har möjlighet att lyssna på Kim Schagerström som kommer att prata om hitta fake-mailen. Hur kan jag som användare jobba mer säkert och skydda mig mot IT-attacker? Tack så mycket!